den här filmen så tänkte jag visa hur ni kan göra en sån här liten ask. Där ni kan ha små saker. Häng med! Så jag mäter ut längden på sidorna. Börja med att kontrollera så att änden är vinkelrätt. Är den inte det får du såga den så att den blir vinkelrätt. Och då ska jag ha två delar som är 12 cm långa och två delar som är 8 cm långa. Jag använder geringsåg för att såga till delarna. Nu ska vi ta och limma ihop de här fyra sidorna. Jag tar de två korta sidorna. Jag stryker ett tunt lager lim på. Ställer jag ut sidorna så som de ska vara. Sen sätter jag tvingarna så här. Jag kan sätta en åt det hållet också så blir det lite jämvikt. Och så ser jag till att det livar här. Att det är samma höjd. Så kontrollerar jag med vinkelhake att det är vinkelrätt. Nu när limmet har torkat så kan man om man vill sätta i små träpluggar här i sidan. Och det tänkte jag att jag skulle visa nu. Jag börjar med att markera ut var de ska vara. Då ställer jag in det avståndet jag vill ha. Och så ritar med strykmåttet. Och gör på alla kanter så jag får ett symmetriskt utseende. Jag börjar med att ställa in hur djupt jag ska borra. Och det är ungefär dubbla tjockleken på vad träbiten är. Lite lim på pluggen. Och så en träklubba. Såga av pluggen och se till att du har stöd utav asken. Om du sågar här uppe har du inte så mycket stöd utan här nere kan du trycka sågen mot asken. Samtidigt som du sågar av. Och då får du en mycket slätare, finare avsågning. Då limmar vi först fast toppen, såga rent och sen limmar vi fast botten så är det lättare att komma åt. Stryk ett tunt lager lim på kanten vi vill. Placera asken på locket. En spännbit på varje sida. Sen sätter jag en eller två tvingar som klämmer ihop detta. Nu ska vi ta och såga rent de här kanterna innan vi limmar fast botten. Jag spänner fast den och så sågar jag och då håller jag liksom sågen mot sidan så när jag sågar. För då kommer det bli helt rakt och fint. Då får en jämn och slät och fin sågyta. Gör om samma sak på de andra kanterna. Nu när du har sågat rent och allting, då är det dags att grovslipa kanterna. Så du får bort alla märkena ifrån sågen. Och försök att hålla slipklossen rakt. Ta ett pennstrykmått. Och så rita där asken ska delas. Tänk nu på om du har pluggar här att du vill dela så att det blir ganska snygg delning här. Ta en tunn träbit som är 3 mm tjock och ungefär 5 mm bredare än vad djupet är i asken här. Sen sågar du till 4 stycken delar med geringsågen så att de passar i där. Limma fast det och se till så att det inte kommer ut något lim vid kanterna. Om det är trögt att få ihop den här så ta lätt med ett slippapper. Ett par tag på varje kant. Men ta slipa inte för mycket. Slipa färdigt hela asken. Här kan du passa på att runda kanterna så de blir lite mjuka och sköna. Ta fram en bit aluminiumplåt. Jag tror den är 0,7 mm tjock. Kanske 1 mm. Den här mallen. Och klistra på där med limstift. Tar vi en plåtsax och så klipper jag ut formen på skylten efter mallen.
slipa kanterna på aluminiumskylten. Och tänk på när ni spänner fast den att ni har någon skyddsplatta emellan, för annars blir det märken utav skruvstycket. Tänk på att aluminium gör att du blir smutsig om händerna. Så innan du tar i någon, din ask till exempel som du har slipat fin, så tvätta händerna noggrant. Jag vet att jag vill ha bokstäverna på den där linjen ungefär. Jag lägger den där. Lägger en stödbit precis efter den linjen. Och så fortsätter jag hålla den på rätt linje samtidigt som jag spänner fast den. Går ju naturligtvis göra detta på frihand också. Innan ni använder punsarna, testa på en provbit. Man kan i regel säga så att bokstäverna står på en sida och det är den sidan du ska ha mot dig. En kulhammare, så håller jag mot träbiten så och så slår jag till. När du nu ska borra hål för spikarna här, se till att du har spänt fast biten ordentligt med en skräpbit under. Och så borrar du med 2 mm borr. Rakt i där du. Var försiktig. Och var beredd på när borret går igenom metallbiten. Så, för att jämna ut märken och se till att det ser slätt och fint ut, så tar vi och slipar över plåten med en smärgelduk. Och då vill det till att hålla slipa åt samma håll hela tiden. Så. Nu har vi skylten och vi har asken. Nu ska vi bara ytbehandla asken och sen sätta fast skylten. När det gäller ytbehandlingen så kan man ju faktiskt välja lite själv vad man vill ha. Jag tycker inte att man ska lägga täckande färg, men man kan ju betsa eller lasera eller vaxa eller så. I detta fall har jag tagit bara olja. Placera skylten där du vill ha den. Och för att den inte ska flytta sig medan jag spikar fast den, så sätter jag ett par små tejpbitar så den sitter kvar. Ta fram spikarna. En dekorspik använder jag här. Sätter den i hålet. Så där, nu är vi klara. Nu är det bara din tur att kanske experimentera med andra färger, andra former på själva metallskylten och så vidare. Nu är det din tur att pröva. Lycka till!